Riksbanken sänkte räntan, börsen är glad, men i studion är vi idag ännu gladare. För idag ska vi prata om ett vinnande koncept och vinnande aktier. Varmt välkommen till Börslunch. Vilken spännande inledning. Man vet inte vad det är för sektor. Sam Adnan, Hatzi Efendic, författare och förvaltare på REC. Här är boken. Vi ska återkomma till den. Sitter bredvid mig Sino Engdahl Richotti, analytiker på Handelsbanken. Sitter där. Boken handlar om återinvesterare och serieförvärvare förstås. Innan vi kommer dit, Riksbanken sänkte räntan oväntat 25 punkter. Konjunktureffekter och effekter på sektorn. Där är en sektor som gillar att köpa grejer, ibland för lånade pengar. Kort reflektion. Kort reflektion är att just lilla sänkningen idag påverkar inte så mycket. Varken upp eller ner, men det är väl mer en allmän konjunktur som också klart påverkar de här bolagen. Vill du flika in något där? Eller delar du? Nej, men jag delar ju den synen såklart. Och sen liksom, när man tar hur det här påverkar bolagen, liksom många utav dem, vissa har ju mycket skuld och då blir det såklart att sånt här påverkar, men de flesta har ju ganska sund skuldsättning och då påverkar det inte så mycket operationellt, utan då är det snarare ur ett aktieperspektiv när man diskonterar värderingen på dem. Påverkas de liksom av ett potentiellt riskhumör? Att okej, nu sänker vi räntan, nu är vi börsen mer glad och då går de här bolagen extra bra. Jag såg alltid upp ganska mycket, men Lagercrantz inte lika mycket. Eller är det väldigt långsökt här? Jag tror att jag personligen reagerar inte på det. Jag tycker att de är varken mer eller mindre köpvärda bara för att just den här förändringen har skett. Skönt att det inte avgör. Sina kanske har något annat. Nej, jag håller med. Adnode hade kapital igår. Några slutsatser därifrån? Du får börja. Nej, men det är inget bolag som jag följer, men man kan ju konstatera att man kollar på målen, att de ska fokusera på att leverera 15% tillväxt över tid i linje med många av vad de andra ska göra. Och de har ju ändå, om man blickar tillbaks, gjort det väldigt bra. Så det är väl egentligen mycket att fortsätta på den inslagna vägen. Jag håller helt med. Jag tycker det är bra att de sätter upp ett mål på vinsttillväxt och inte så mycket fokus på omsättning. Tillför ett skuldsättningsmål, vilket också tycker jag är bra. Men det känns positivt. Det känns som att de kavlar upp ärmarna här för framtiden. Det är kul. Kul. Vi kavlar upp ärmarna för ett fortsatt börslunchsnack. Men först så lite nyheter. Företagsgruppen Broviken köper kommunikationsbyrån Fågel och Partners och det säger att Broviken är kanske på väg till börsen. Det här verkar ju vara ett förvärvsbolag. Är det någonting som du känner till? Känner till Broviken. Jag har följt dem ett par år. Tycker jag har gjort det väldigt, väldigt bra. Jag har inte följt dem jättenoga sista tiden här, men det ska bli väldigt intressant att se här om det kommer till börs. Dels Broviken, men dels en hel del annat som känns som att det är på väg till börs då. Något som är på väg till börs är Meds, eller inte på väg till börs, är på börs och är på väg upp. Handlades upp 16%. Vi försnackade lite grann om 2021 och de glada dagarna där saker kom in med höga värderingar. Du hade en intressant reflektion om att det kanske inte är bolagens fel om man kommer in för högt. Nu vill jag inte säga att Meds skulle vara för högt, men kan du återge den spaningen? Ja, men om vi pratar utifrån förvärvsbolagen då, så fanns det en hype där, tycker jag, 2021. Och allting kan man inte skylla på bolagen. Jag tycker det finns en del investerare som också kanske betalade upp för något som var oprövat. Så att man får väl ta sig att en del av det var också investerarnas fel, tycker jag. Vi kastade ju pengar på saker och ting och det var emissioner och alla ville ta i dem och obligationer som alla också ville ta i. Så att, vi får rannsaka oss själva. Idag så avslöjar vi här på EFN att enligt källor och Ericsson med stor sannolikhet kommer att klubba igenom då ett återköpsprogram. Det här tycker jag ändå passar in på vårt tema idag. De här bolagen vi ska prata om är väldigt bra på det här med kapitalallokering och att återinvestera sina egna verksamheter. Det här är en annan form av kapitalallokering. Har du några tankar kring återköp som sådant och i förvärvsbolagens fall då kanske? Ja, nej, men alltså man tar... Alltså när du gör återköp så köper du ju aktierna i bolaget. Och då får man ju väga det mot vad kan du annars lägga kapitalet och vad får du för avkastning på det. Så i många av fallen när du då kan få en bättre avkastning på att köpa någonting, då ska man ju göra det. Men ser man inte att man kan göra några sådana liksom bra investeringar eller så att säga att man är överkapitaliserad, då är återköp ett alternativ.
Så att om till exempel något av de här serieförvärvarbolagen skulle komma med ett sånt här program så hade vi inte tolkat det positivt? Jag skulle bli kanske lite orolig till och med om man skulle få för sig att återköpa sin aktie till 15-20 gångers värdering, om man kan köpa någonting väldigt, väldigt bra så man kan äga länge för 5-7 gånger så hade det kanske inte varit den mest ultimata kapitalallokeringen. När vi säger compounders så kan man väl översätta det till återinvesterarbolag, tänkte jag. Är du strukturellt negativt utdelningar också ifrån de här bolagen, eller är det okej att dela ut lite grann och ändå återinvestera i verksamheten? Ja, men två sidor av det myntet. Det ena är ju det mer teoretiska. Det andra är väl kanske lite mer de mjuka faktorerna. Teoretiska är att såklart kan du återinvestera allt ditt kassaflöde till organisk tillväxt, till förvärv, så är det ju väldigt mycket bättre. Men å andra sidan, det vill säga att i många bolag som finns med i boken, så är det väldigt bra att du har ju starka ägarfamiljer bakom som också vill ha någon form av avkastning på det kapitalet de har satt in. Så att du får en långsiktighet som liksom den andra sidan myntet är. Och kombinationen däremellan. Och de har onekligen visat att kan man återinvestera 80% funkar det fortfarande väldigt, väldigt bra. Man kan ju också konstatera att generellt sett så är det ju också att bra att ha du en utdelning också, och framförallt då inte är beroende av att ta in nyemissioner och kapital. Att då har du ju så att säga en begränsad pott så att säga, vilket gör att man måste vara väldigt disciplinerad i hur man allokerar det kapitalet som man då har kvar. Spännande. I nyhetsflödet kan vi nämna snack på Rish om att Hexagon non-fiskar aktier och optioner i Hexagon, bland annat i den sena handeln igår. Det ska vi inte spekulera så mycket om här i studion, men visst kan jag lägga Hexagon i boken av serieförvärvarbolag? Absolut. Hexagon är byggt på förvärv och Oral har gjort det väldigt, väldigt bra över många, många år. Så definitivt. Jonathan i kontrollrummet ansåg att Atlas Copco också hörde hemma i klubben. Snabb enkät i rummet. Absolut. Det är bara att kolla att de gör, även om de förvärvar mycket av distributörer så att säga i sitt egna led, men det är över 20 förvärv per år som ligger. Så det är absolut ett förvärvsbolag. Och det är väl över 300 förvärv de sista 25 åren. Så att det är ju definitivt ett förvärvsintensivt bolag. Det var det här jag pratade om när jag sa att det var ett vinnande koncept som vi skulle prata om idag. Men ett svinande förlust för oss programledare som hade fel mot våra juniora talanger bakom kameran. Så väldigt. Ja, okej. Vi går vidare. Ja, eftersom att du sa att jag... Nu får du prata. 4 stycken bolag är störst i segmentet och då räknar vi ändå inte med Hexagon eller Atlas. Men Addtech, Lagercrantz, Lifco och Indutrade kallas för the big four. Av er båda, det här är en ganska etablerad term, väl? Ja, jag benämner dem som big four. Någon reflektion? Var ska vi börja? Tystnaden. Nej, men så här, det finns ju många saker man kan läsa in och konstatera att om man blickar tillbaks egentligen några år innan även den här grafen, det man kunde se var att de här handlades i mångt och mycket som en tillgång. Så jag tycker ju delvis att det är hälsosamt att vi också handlar dem olika för att det är olika bolag. Sen finns det olika anledningar till vad som har hänt, och den som kanske sticker ut mest det är ju ett Indutrade, och det finns några saker där som har hänt, och en utav dem är kanske att marknaden har tagit fast vid och liksom prisar in att det här har haft en lite lägre återinvesteringsgrad som har taktat av, och sen så har den i år, framförallt första halvåret, varit väldigt lågt i kombination med att man har haft en sjunkande marginal, och då har marknaden valt att prisa ner aktien mot de övriga Big Four. Några tankar från dig, Anna, kring det här? Så kan vi prata om den långsiktiga bilden strax också. Ja, men exakt. Nej, men det har ju varit en lite lägre tillväxt och vinsttillväxttakt i Indutrade sista åren, och hänger upp lite mer såklart det du sa där. Men jag tycker inte man ska räkna ut Indutrade bara för att det ser ut på ett år, utan vi får följa vad som händer. Det ska bli väldigt intressant att se här framöver. Spelar det någon roll om man är stor eller liten? En väldigt vag och filosofisk fråga, men är det trevligt att titta på de allra största förvärvarna, eller är det lättare att hitta en 10-bagger, alltså en riktig rökare från där tillväxten börjar från en lägre? Det finns många dimensioner i det. Du kan ju höra argumentet om att det är lättare när du är liten för att du har en mindre bas att växa ifrån. Å andra sidan, många av de här stora har ju då ett maskineri som är igång, och ett av de absolut största värdena i de här bolagen är, som är lite större, att de har en struktur och en kultur som bygger på decennier av att man har
fått fram det här. Så då har du en varm motor som är igång. Så det finns både för- och nackdelar med att vara både det ena och det andra. I din bok så pratar du väldigt mycket om, eller i er bok pratar du mycket om den här vikten av kulturen. Jag tänker att vi ska kika på bilden som visar hur bra det har gått för de här bolagen de senaste åren. Men kan du också ta oss igenom just det här, vad utmärker en bra kultur, ett sånt här bolag? Vi kallar det för högpresterande decentraliserade kulturer, men vad det handlar om egentligen det är ju en resultatorienterad kultur där egentligen bara toppledningen, utan det här genomsyrar hela organisationen i princip. Att det finns en förståelse ut i enda sista medarbetaren i varje dotterbolag. Hur viktigt det är att generera kassaflöde, hur viktigt det är att prestera, hur viktigt det är att generera resultat. Och det här är ingenting som sker över en natt, utan det här är någonting som pågår under lång tid. Bergman & Beving hade ju sin affärsskola 70-, 80-, 90-talet. Många stora delar av den tiden spenderar man över 10% av sin kostnadsbas på interna utbildningar. Och det här är någonting som inte syns där och då, men som över tid som ändå blir en förklaringsfaktor till mycket av det här. Den andra delen egentligen är ju det här med som gav kapitalallokeringen. Jag tycker de här bolagen har varit absolut bäst i hela Sverige, egentligen hela Norden, på att allokera kapital på ett smart sätt, på ett bra sätt. Köpa ett bolag, rimliga värderingar, men också ha det investerarmindsetet som jag pratar om. Bara för att man är i en viss sektor så betyder inte att man inte kan hitta möjligheter till en ny sektor. Där vi Atlas Copco som varit bra på, Assa Abloy har varit bra på, Hexagon har hittat nya möjligheter konstant. Pratar om de här större bolagen. Att ha ett investerartänk där uppe som är mer rationellt än att man bara befinner sig inom en sektor. Det är några av de här faktorerna. Väldigt lärorikt tycker jag. Ja, verkligen. Ska vi fortsätta? Vi har lite fler bilder. Vi har lite fler bilder. Vi har bland annat en bild som vi kan prata om som handlar om värderingen på de här då Big Four plus 2, om jag inte missminner mig. Den har ju varit hög och den har varit lägre. Tycker ni att vi befinner oss nu på någon rimlig nivå, eller hur ska man tänka kring värderingen i de här bolagen? Ja, nej men man kan... Någonting man kan gå tillbaka till är Warren Buffetts ordförandebrev från 92. Och där skriver han att bolagen man vill äga över tid är de som kan allokera mycket kapital till en hög avkastning. Och även om man tittar på de här multiplarna och de är höga när man i absoluta tal, kollar man till den avkastningen som de har lyckats generera så frågar man sig, okej, kan de fortsätta med det här? Har man då en 5-årshorisont och de kan dubbla vinsten på den perioden, då kan du ta en ganska stor multipelkontraktion och ändå göra en bra värdering, eller säga en bra vinst på det. Men sen så ska man ju då fråga sig varför skulle den göra det om de då har bevisat den avkastningen de kan generera. Vad tankar? Men värdering är superintressant. De ser ju väldigt okulärt dyra ut. Man måste vara beredd att betala en premie för de här bolagen. Jag tror att om man ser de här decentraliserat perspektiv de här bolagen har gjort över tid. För vi tittar mycket på vad har större amerikanska konglomerat som förvärvsbolag gjort. Jo, det är att man egentligen skjuter ner ansvar både för förvärv men även för kapitalallokeringen ju större man blir. Så egentligen kan man inte se dem som ett bolag, utan det är kanske 5 bolag inom ett bolag där varje bolag är en egen enhet som är självstående. Vilket gör att du kan faktiskt skala det här mycket, mycket större än man tror. Och tittar man i ett internationellt perspektiv, och jag tycker ibland att man ser de här som väldigt stora i Sverige, så är de ganska små i ett internationellt perspektiv. Det finns ju bolag som Danaher, som Illinois Toolwork, Amatec, Constellation som är mycket större. Constellation har ju över 1200 bolag tror jag idag inom sin koncern. Helt decentraliserat. Jag tänker ju faktiskt på det här som en ganska unik svensk företeelse, men listan vi tittade på tidigare visar ju flera bolag som inte är svenska, och du nämnde ju flera nordamerikanska. Det här förekommer i USA också. USA och Kanada, och vi hittar några i UK också. Är vi bäst i Sverige? Vi måste ju ha väldigt många här om vi har... Jag vet inte hur många det finns, men... Vi vill gärna vara några bäst. dussin.
Ja, nej, men vi har en kultur av det här i Sverige från 70-80-talet. Sen tror jag att många amerikanska som man pratar med tycker att de svenska är alldeles för sega, växer alldeles för sakta. Så att kontraster är ju väldigt intressant här. Men vi tror att det finns möjlighet att de är mycket, mycket större än vad de är idag. Men det är klart att stora talens lag gör ju att man kanske inte kan förvänta sig att de växer 25% vinsten per år. Det kanske är mer rimligt med 10-15% över kommande år. Tänkte vi ska fortsätta med historielektionen. I bokens inledning så berättas om en kvinnlig investerare som tar en post i ett bolag, ingen jättepost. Och så sitter hon på årsstämmorna år efter år och blir bara rikare och rikare. Bolaget är den stora mamman i den här sektorn, får vi väl ändå säga. Bergman och Bevingen. Ja. Och hon finns på riktigt. Och hon finns på riktigt. Och Bergman och Bevingen finns också på riktigt. Ja, i många olika former numera. Däremot la vi in Jesper Forsbergs födelse från 1906 och det är felaktigt. Men bortsett från det, det här är faktiskt en väldigt fascinerande graf över ett bolag som knoppats av och liksom skapat många intressanta företag i den här sektorn och ändå fortsatt. Jag tänker att vi kan väl prata lite om vad Bergman Beving är idag. Det är det bolaget som har gått bäst bland serieförvärvarna de senaste åren? Jag vet inte, men det har gått väldigt bra för dem. Ja, de har fått en ganska stor, så att säga, uppvärdering och utan att prata allt för mycket om vad som hänt de senaste 20 åren så det som skedde var att de gick ju, när man delade på AdTech, Lagercrantz och Bergman och Beving och det blev BB Tools så gick man ju och körde en helt andra håll. Man byggde One Company och inte decentraliserade. Och det där håller man egentligen på ett sätt fortfarande på och lever med resultatet utav det. Och det som egentligen har hänt senaste året eller senaste 2 år är att man egentligen är på egentligen nästan en omstruktureringsresa. Att du har ett antal bolag som kanske inte platsar i gruppen. De har ju det här nyckeltalet R genom RK som egentligen är en proxy på kassaflöde. Och för de som inte har hört R genom RK? Det är alltså rörelsevinsten dividerat med rörelsekapitalet. Och där så har ju de egentligen sålt ett bolag som heter Skydda som har varit en drag i det här. Så då är liksom tanken att du håller på att skapa ett nytt Bergman och Beving som där du minskar på det gamla så har du sålt det här och köper nytt. Och att egentligen det är det som marknaden har tagit vid. Den handlas väl i början på 2024 kring 12 gånger ebitda och nu är väl kring 20 gånger. Så man går tillbaka till sina rötter helt enkelt? Ja. Är det ett bolag som du gillar, Adnan? Det är definitivt. Det köpte vi in precis efter jag började. Kommer på väldigt bra nivåer. Men jag tror att det är ju Lagercrantz Playbook 2.0 egentligen. Det Jörgen gjort med Lagercrantz och Magnus har ju varit vice vd på Lagercrantz väldigt länge. Och jag tror att det finns väldigt mycket mer att ge. Tråkig fråga, men har det inte blivit för dyr? Det beror på tidsperspektivet. 1906 började det. Vi hinner med några andra också. Vi kan väl börja med, jag blev ju lovad i vår mejltråd innan här, ett bolag som kanske kan bli nästa stora serieförvärvare. Du avslöjade då inte vad det var, men nu kanske vi kan avslöja. Ja, men exakt. Vi försöker ta två par saker, men det ena är liksom, vi har skrivit en bok och vi har följt många av de här bolagen väldigt, väldigt länge. Studerat både det som varit bra och det som varit dåligt. Så vi försöker dels använda all vår kunskap vi kan på att hitta bolag tidigt. Och det andra vi försöker göra är att min fond är inte så stor än, det är knappt 500 miljoner, men utnyttja den storleken på att hitta bolag som kanske inte de som flesta andra fonder kan på grund av sin storlek. Och ett sådant bolag så där vi har tyckt att men här finns alla kvalitativa aspekter det vi söker. Det är ju Idun Industrier. Idun då är ett bolag som startat 2013 av Adam Samuelsson. Det är en industrigrupp av svenska välmående nischade industri- och industriservicebolag. Omsätter 2,2 miljarder, tjänar 14%, 311 miljoner tror jag, ebitda på rullande 12. Men som bortom siffran, det tycker jag är väldigt intressant med Idun och det vi tittar på, det är ju, kan låta väldigt abstrakt, men det är människorna bakom. Det här är ett väldigt starkt team som förstår operations, som också förstår kapitalallokering och som också är ett väldigt tajt team. Det är 7 personer på huvudkontoret, ingen har slutat än. Och det som är så intressant här är att
alla i ledningen och styrelsen äger aktier. De sitter på över 50% av kapitalet, 80% av rösterna plus. Men det som också är intressant är att det finns ett alignment med aktieägarna, att över 100 personer inom Idun-gruppen äger aktier på ett eller annat sätt. Antingen direkt i moderbolaget eller i sina egna respektive bolag. Idun äger ju inte 100% av bolagen. Och Idun har faktiskt visat, till skillnad från många andra mindre som har gått bort de sista åren, så har Idun faktiskt klarat sig och blivit bättre över tid. Och faktiskt skapat värde. Ett exempel är, jag kan ta upp det här med Fredal Rydéns, som är egentligen Skandinaviens ledande tillverkare av kister. Det här köpte man då 2023, för drygt 2,5 år sedan, hade ett ebitda på 30. Sen dess har man ökat vinsten med 40% på det här bolaget. Så multiplen har gått ner från 8,5 till 6,5, 7 gånger. Så att de jobbar ju väldigt aktivt med sina bolag och faktiskt gjort dem bättre. Och så har de löst balansräkningsfrågorna lite grann, cashpoolat. De har gjort verkligen mycket rätt sista åren. Och jag skulle säga att Idun kanske är det enda caset av de här mindre som faktiskt inte bara klarat sig utan blivit bättre. Och här är vårt fördel att likviditeten är ju ganska låg, i princip nästan obefintlig. Men det är en position som jag kan ta. Det där resonemanget borde vara spiken i kistan för programmet. Vi är på full tid. Men jag tycker vi gör ett litet undantag från principerna och klämmer in Momentum också. Ett bolag som du gillar, eller hur? Ja, men jag gillar Momentum. Du kan ju konstatera att det är lite samma tema. Att om man tar, de har verkligen ett trippel A-ledarskapsteam. Du har Ulf Lillius och Niklas Enmark som har egentligen den här tiden från Lagercrantz och Baby Tools-tiden, och så har du Johan Sjö som ordförande som var tredje på Heltec. Så du har ett team som verkligen kan den här modellen. Samtidigt som man har en väldigt stark organisk bas som har en ganska intressant eftermarknadsexponering. Samtidigt som de också har ganska mycket potential att bli bättre. Så om man tänker sig att vart de här kommer vara genom cykler, så finns det väldigt mycket som finns att göra också fortsatt. Vi såg i kursgrafen, har det varit någon typ av andningspaus här senaste året, eller vad är det som har hänt som föranleder det? Ja, men jag tror att det finns ett par saker. Delvis är det att de är en liten annan del av cykeln än de andra, och jag tror att det perceptionsmässigt kan spela in. När du har sett att många av de andra större serieförvärvarna har haft positiv organisk tillväxt i ett antal kvartal nu, i och med att de exponerar mycket mot eftermarknaden som är sent i cykeln. Så när de andra hade negativ organisk tillväxt hade Momentum positiv. Nu är det lite tvärtom. Det tror jag kan ha satt sig lite grann i aktien. Finns det ett Momentum-kapitel i boken? Kanske framöver. Vi får se. Framöver i framtiden. Ja, det är ett väldigt fint bolag. Mycket mer att prata om. Det får vi göra i framtida upplagor av det här programmet också, som heter vadå? Börslunch. Sist jag kollade i alla fall. Förvärvslunch. Tillbaka igen imorgon 11:45 precis som vanligt. Tack för att ni kollat.